Jag fick 25 RP. Rumpor. Sätt dig ner då. Sätt dig ner då. Sätt dig ner. Sätt dig ner. Sätt dig ner. Har man satsat här? Han är det. Stor stånd. Men nu. Det där lyser. Ja. Nej. Varsågod. Bög stånd. Min plats. Ta nu min plats. Stopp. Ta den. Stopp. Billigaste. Den billigaste. Manningen in. Röv. Ja. Här ska jag. Stopp. Videopoker. Rumpa, rumpa. Rumpa. Videopoker. Stopp. Videopoker, videopoker. Två, tre, fyra. Stopp. Skit. Stopp. Jaha. Tokar tryck. 7, 8, 9, 10, 11. Stopp, har jag en på honom. Chansen var bättre. Stånd. Tjäna 25 är på sådana. Stånd. Jag tar 8 och 5. Stånd. Stopp. Stopp. Nej. Pitten. Kukeri. Rumpa. Kommer. Ta här. Stor kuk. Så är fem. Trea. Det var vans. Åtta, nio, tio, elva. Stånd. Vad skräp. Steget. Trissel! Fan av! Så. Stege. Fan vad trea det är. Så är det i alla fall. Trea. Vitto. Stort kuk. Kuk på mig. Det här är åtta.
然后热火了，4、5、6，我吹个片，3，这都第五吹呀，就吹了，我跟你说，中午，加个赛，对，发到了手。Skicka fortfarande här. Spaken. Stopp. Kommer ner igen. Stoppet. Stoppet. Typ. Vill jag ha... Kåk. Kåk. Här. Ta så här. Färg på, färgsäng. Fan! Ta den här, bara ästa den. Åh! Spalt ästa den. Kuken dig. Spalt ästa den. Stånd kuk. Tänkte att jag skulle ta, få färg på den. Det är steg i alla fall. Kuksteg. Steg i alla fall. Åh, herregud. Lungstång. Det blir färg i alla fall. Femma. Rövhål. Kåk blir det då. Kåk. Kåk. Kåk blir jag. Röv. Ta skipsen. Stopp det. Jag kan inte. Vad fan? Kuk. Laggar också. Laggar den också. Och där är den igen. Ja. Bara spak. Jävlas. Jävlas spak. Så här då. 7. Färgstege, 7, 8, 9, 10. Sexa eller knäckt på klöver. Kommer det något fel? Helvete. Det var klöver. Det var fitta. Nu straight flush då. Det är sådana här straight flush här. Kommer det vunnit 10 000? Har vi vunnit 10 000? Straight flush. Rövhål, kuk. Kuken. Sån där straight flush. Jag har vunnit 10 000. Det var arg mot. Straight flush. Nej, det var 9, 10, 11, 12. Steg igen då. Jag är nära straight flush. Jag kommer spara knäcken sig för det. Mycket sprit.
mamma mia, ma sporca, io non scusi. Tris! Togli. Tris. Problem! Fatemi una sgrina. Vina straight. Straight flush. Sin fetter. Vad kan det vara? Och rena. Bingo i samma video då. Bingo i samma video. Folk runt, duttar. En katt. Akta katten. Får gå här. Och stånd. Okay.
Svårt att gå i det här spelet. Man springer bara hela tiden. Här är katter. Förbruka. Efter det här kommer OSR. Storstånd. Grisen. Lunkar. Här är kommande. Nej, så kut. Mönster. Vi har så här så funkar jag. Jag måste här byta så här kan vara. Kuta. Man byter sig. Man byter här så kan vara. Så helt plötsligt bingospel. Bingospel som ser. Bingospel borta. Jag har access. VIP. Jag kan gå till VIP den här. Ja, packat. Packat. Jag har inte råd att spela med packat. Råd att spela med packat. Det här. High limit. Crab server. Jag gör en video där jag spelar både vanlig craps och high limit craps. Åh, single egg. Single egg, okej, okej. Ja. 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 Jag var en ball. Jag har spunnit redan, jag fick. Jag vann bara 250 chips. På Lackbook. För det är daily supershots. Bara stopp. Han bara fick. Imorgon är måndag, då släpper jag min älskar. Rumpan vinkar. Hur ska jag se här? På bingo. Bingo-bordet. Bingo-sätt. Kuken. Kuken vinkar. Då är bingo-spel borta. Funkar då? Jag brukar försvinna. Jag brukar ändra spinkspel. Ja,
哎，这块儿，brukar ändras. Man går till andra så här. Till exempel här går det poker. Det brukar ändras helt plötsligt. Man är inne i något annat. Nytt bingospel. Nytt bingospel. Plötsligt är man inne i nytt bingospel. Det är så lunkar det bara. Man är inne i nytt bingospel. Drake också. Drakes runk. Man byter så här och brukar bli helt plötsligt bli något nytt bingospel. Stundigt. Runkar. Det brukar bli något nytt bingospel helt plötsligt. Man byter så här. Och det är nytt rum så här. Fick jag förut. Helt plötsligt var jag borta. Vad skulle jag göra? Ja, det är bit. Det är bit. Jag hänger inte med. Så jag gjorde det här. Så gjorde det här. Fick jag hit så här. Och det funkar igen. Stundigt. Det funkar. Det funkar förut. I alla fall. Se, nu är det något nytt. Nytt kuk. Nu är det nytt här. Helt plötsligt är det nytt. Vinst också. En gul över kuk. Vinst idag. Runkvinst. Kukvinst. Jag har vinst framför också. Så bra. Så bra. Det var G. Vad känner du?
Oh, sama se lena. White House. De Heather. Hola. Field Road. Trumpa, ¿qué quieres hacer? ¿Qué quieres hacer? ¿Qué quieres hacer? ¿Qué? Anything else? A lot rather than that, rather than that. Drink closer.
två, två. Här och här och här och här. Ta vinst på två brickor. Vinst på två brickor. Klumpa. Så det var kan jag få den. I den klumpan. Och så. Yes. Där. Rökståndet. Den kan jag få den. Ja. Det var sex stycken spelare i spel. Det var sex stycken som spelade. Jackpotten var på 9000. Jackpotten var på 9000. Där! Och där! Och där! Två ska vara 16 och... Free! Första chans på här. Vem vinner? Spänning. Oh! Här också, bra! Här var de här. Har inte det. Vad här vill jag ha? Ja, det är jag. Jag bara här, 16-72. Ge mig 16-72 då. G48. Jag spridda den här nummer igen. Ståndnummer. Här ska jag bara 16-72. Ta på det. Kolla den här för gången. Här också då. Sikta som sådär. Det är inget. Vi är full blickad rätt. Det här radar som... Ja, kom igen, 54! 54, kom igen, 54! 54! Nej!
O quê? Sempre de filha, não? Tem, tem, tem. Já! Pegou! Bingo! Också bingo! Hey! Rörhål! Under kuken! Stormen står! Kommer rucka! Rumpa! Yes, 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 yes! Vilken rumpa! Ja! Rövhål här. Vi delade va gamla? Vi delade på jaktspotten. Man delade på jaktspotten med den andra personen. Det var delad jaktspott. Skär! 2 miljoner. Tjejen ska sedan spela. Födelsedag. Kukrunka. Oj, det är stopp. Stoppe. Nice. Bara hitta honom. Kuken. Gör den där skipsen också. Och så nej. Rumpar in henne. Kom hit igen! Ah, nära. Skrik. Sådär. Jag har 10 000. Rövar. Hello. Röv här. Någon svarar uppe. Här, skit då! Släpp in mig! Tre då! Nej. The wild! Lika. Bra stopp. Var är skipsen och hans skipsen? Stoppa ens skips. Kuggen. Var är skipsen då? Tråstånds skips. Var är skipsen? Skips här. Jag tror att det är dåligt. Stormwhips. Jag spelar bowling en gång på det här spelet. Kungstånd. Kostar så mycket. Tänker nej.
sen de här och hör här. Ja. Så tar vi sen. Så. Kan avsluta den här videon här med 1000 gånger. 1000 kostar det. Kostar man 1000? 1000 rips kostar det. Bra, bra, bra. Har de sänkt? Nej, vad är det? 5000? Kuk. Förstår ni? Kuk. Vad är det för skillnad? Vad är det för skillnad? Lägg in 2. Är det mer här? Och här då? Nej. Va? 25 000. Så det är olika. 25 000 kostar det. Och då är det mer vinster på det här. Högre vinst på det här. Lane 6 här. Vad är det som spelar? Testa spela någon gång. Kan du spela tusen? Vad tusen är? Ska jag spela någon gång? Nästa gång. Imorgon då? Imorgon kör jag bort bowling. Testa bowlingen igen. Nice. Så jag avslutar den här videon. Avslutar den här videon. Här.